Jag har varit lite emo, nu är vi typ 2 veckor. Ja. Du har ju lite livskris. Jag har en, min psykolog, jag går ju till psykolog och han säger att det inte finns något som heter 30-årskris. Utan det bara är fel på mig. Man vill väl gärna tro att det är det kanske. Exakt. Så att jag har ju avslutat ett förhållande jag hade innan. Vi dejtade ju i typ ett halvår. Och nu så måste jag jobba på mig själv. Och det här är någonting jag egentligen behövt göra i, alltså sen mitt förra förhållande. Jag borde egentligen inte gått in i ett förhållande eller i liksom någon relation alls efter mitt förra. Men så gjorde jag det och det har kommit ikapp mig under alla de här åren. Som jag sa i ett avsnitt tidigare så har jag varit i ett förhållande i typ 8 år nu. Inte i samma utan i flera, 4 olika förhållanden. Ja. Och liksom aldrig haft en paus. Och du har ju varit själv i kanske en vecka typ. Sammanlagt, ja. Jag har ju precis läst en bok som handlar om anknytningsteorier. Mm. Och du är ju verkligen en otrygg ambivalent. Ja. Jag kan läsa upp lite av de 3 olika typerna som man kan vara. Det här handlar ju om anknytningsteorier. Mm. Och boken heter Hemligheten. Från ögonkast till varaktig relation. Ofta du kommer ha det i huvudet. Du vet att jag har asp. Asp. Så det finns 3 olika personlighetstyper. Vi har den trygga anknytningsgruppen. De individer som sedan barnsben har en positiv och öppen relation till andra människor och är i regel inte rädda att bli förälskade. De vågar ta risker för att de har grundtillit i relation till andra. Mm. Och det är inte vi, eller? Nej. Nej, alltså jag kände att det där var så stabilt. Jag var så här, kan det vara jag? Det är och sen, för nej, för oss. Det är inte jag. Sen har vi den otrygga undvikande. Och det är ju 100% du, alltså på ny nivå. Individer med denna personlighetstyp upplever andra som antingen undvikande eller påträngande. När de attraheras av någon tenderar de att skydda sig själva genom att hålla en känslomässig eller fysisk distans. Det är så du. Mm. Nu kommer vi till dig, min kära vän. Den otrygga, ambivalenta gruppen. Mm. Det låter så här krispigt. Ja. Individer som tillhör denna typ upplever att andra som är eller upplever andra som nyckfulla och svåra att lita på. När de blir intresserade av någon kan de växla mellan att vara klängiga och starkt avvisande. Och så grot du. Alltså det är så här, vilken dag jag vaknar så känner jag mig så här, idag vill inte jag. Och så en annan du vill dag. Så här, gifta dig en dag och så vill du mörda någon. Och vill inte vara ihop. Alltså jag vill säga, jag slut en dag och ändå är jag så här, när vi har barn så... Ja. Varför är jag så här? Nej. Men jag går ju till psykolog. Mm. Jag håller på att försöka för jag sa att alla kan ju bli den trygga. Och man kan ju ha en liten del av den trygga i sig själv. Men ja. Jag tror att jag har blivit tryggare med åren. Men inte helt. Jag tror att jag har blivit tryggare på andra sätt än just kärleksrelationer. Exakt. Så att med kanske vänskapsrelationer kanske jag är tryggare, men inte med alls med kärleksrelationer. Nej. Jag tror att jag har varit bättre med relationer förut och blivit värre nu. För att jag har typ inte gått till min psykolog. Men det är för att du inte har dealat med det så har det bara byggts upp. Exakt. Men du har ju faktiskt killstopp nu. Ja, alltså jag, enligt min psykolog så får ju inte jag hålla på med någon kille. Och du får inte ha Tinder? Och dejta någon på ett halvår. Jag tycker det här är så bra. Alltså jag har ju problem, som vi, om alla vet, som jag har sagt. Så att jag känner mig liksom ensam om jag inte har någon kille. Då känner jag så här, gud, jag är helt ensam i hela världen, och fast det inte är så. Alltså jag är ju inte det. Jag har ju jättemånga vänner, men det kan inte ersätta mina kärleksrelationer. Mina vänskaper kan inte göra det. Även fast jag har jättemånga vänner som jag älskar, så kan det inte ersätta. Nej. Och det är det som är mitt problem. Så då har jag så här, laddat ner Tinder, fast jag inte ska. I smyg. I smyg. För att jag känner mig så ensam i... Alltså vad det var det, typ 4 dagar sedan. Och så var jag så här, så gjorde jag det. Och så tänkte jag... Du är dum i huvudet. Du får inte göra det. Du kan inte göra det. Jag vill inte ens träffa någon. Alltså jag vill inte göra det. Men jag har ju, som en alkoholist som ser alkohol, det är så nära. Jag kan inte låta bli för att jag har problem. Och det är inte så att jag kommer inte träffa någon därifrån. Men jag har lagt ner det för att, I guess, få bekräftelse. Så det var det jag har gjort. Och jag har kommit på ett trix faktiskt. när jag pratar om någonting där. Alltså, om man, först när man laddar ner det så får man ju fram alla jättesnygga. Ja. Alltså väldigt så här snygga, man är så här, wow. Det är för de vill att man ska bli så här wow hooked liksom. Och vi har pratat om det tidigare.
Och sen så börjar de försvinna och så kommer bottenskrapet, ja, som vi pratade om tidigare också. Alltså garbage rat. Och för att få fram de snygga, det man gör då är att man går in i inställningar på ålder och location, alltså hur långt ifrån de är dig, ja, hur många mil. Och om du ändrar den, då laddar den om och så kommer det typ två snygga, sen fula igen. Så om du hela tiden ändrar inställningarna så kommer det typ två snygga. Så här. Appen är så här, vad fan gör du jävla hora? Skitso. Ja, så nu så här samlar jag killar där. Mm. Nej, men alltså jag känner verkligen i mig själv att jag inte vill träffa någon. Jag vill inte ha ett förhållande. Jag känner mig liksom inte sugen på att träffa någon. Men jag har ju problem, så jag gör det här ändå. Och jag får inte träffa någon för min psykolog, så jag ska inte göra det. Vi ska ju till Köpenhamn. Och då känner jag att du får dispens. Ja, men dels för att så här, du kan ju inte bli ihop med någon i Danmark. Eller du kan, men så här, du kommer inte bli det. För att du älskar ditt hem för mycket. Ja, jag kan, alltså jag kan inte det här. Mm, man får se. Ja, alltså det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra att jag ska till landet som är så här, snyggast killar, topp 5, enligt oss. Jo, för då kan du bara ligga lite så här obrytt. Och sen så åker du till Sverige igen. Det är det jag inte lever kan. Alltså jag kan ju inte göra så. Jag har ju problem. Jag har ju svårt att bara så här, ha ett one night stand. Det tycker inte jag är nice. Jag vill ha det här. Alltså jag kommer låsa in dig då. Vad ska jag göra? Men jag kan inte du låsa in mig. Men det är så kul för mig, i och med att jag har varit i ett förhållande så länge. Så vill jag leva genom andra. Du och jag har ju levt genom Harris ganska mycket. Ja, vi får fortsätta med det. Ja. Hon känns ju galen just nu. Alltså det kommer vara så kul. Ja, det kommer vara jättekul. Nej, men så att säga, jag gör vad jag vill, men jag vill ju samtidigt växa och... ju mer du drar ut på det här, ju värre kommer det ju bli. Jag vet. Så det var det. Så det är ett hot. Så är det, då är jag hotad. Nej, men det är mitt liv. Mm. Välkomna till psykologpodden. På riktigt alltså. Ja. Vi har ju samlat in frågor från våra lyssnare och då pratat med en psykolog och fått då svar på de här frågorna som vi ska dela med oss av. Psykologen är utbildad inom KBT. Vi kan ha en liten bild här på vad KBT innebär. Och är också relation- och sexterapeut. Mm. Så att lite allt möjligt. Mm. Men... ändå bra att ha båda. Mm. För det känns som att man ofta har problem som involverar relationer. Exakt, det brukar ju... vad heter det där ordet du brukar säga? Vadå? Kugulera. Korrelera. Då behöver du talterapeut. Så ska du inte talterapeut. Ja, men vi kör igång då. Mm. Första frågan. Vi har ju fått dem här från tittare. Exakt. Jag känner mig väldigt nervös inför första mötet. Kan jag förbereda mig på något sätt? Då har vi fått som svar. Du behöver inte förbereda dig alls utan kan lita på att psykologen leder samtalet. Vissa tycker att det känns bra att förbereda vad man ska tänka på i förväg och skriva ner några punkter som känns viktiga att ta upp. Men det är förstås helt okej och inget måste. Nästa fråga som vi fick in från en av våra lyssnare eller tittare är: hur får jag bort att jag känner mig deppig ibland? Och som svar fick vi då: stöt aldrig bort dina känslor eller tankar. Acceptera dem istället. Om en känsla eller tanke dyker upp som exempelvis gör dig ledsen eller frustrerad, låt den tanken eller känslan få vara kvar och reflektera istället varför det står, reflektera istället över varför den är där. Är det någon speciell anledning till varför du känner eller tänker så? Kan du göra något för att lösa anledningen till varför? Om ja, gör det. Om nej, acceptera känslan slash tanken. Låt den få ta sin tid att existera istället för att självmant försöka trycka bort den. Desto mer du accepterar, desto mindre kommer den att påverka dig. Väldigt långt svar. Döm inte dig själv för hur du känner eller tycker. Det är okej att ha känslor och tankar man kanske inte vill befinna sig i. Det är helt normalt. Att trycka bort eller förneka dem kommer inte försöka lösa något. Snarare kommer det att komma tillbaka ännu starkare nästa gång. Det här är så sant. Det här är det jag ska göra nu. Ja. Inte trycka bort känslorna. Det här blir som en terapisession för dig jag också. Jag hade ju så här cry therapy förra veckan. Alltså jag grät 2 gånger per dag.
Nej. Men det var inte meningen. Men det är bra, tror jag. Jag tror det. Jag har typ aldrig gråtit så mycket som jag gör nu. Nej. Och det, jag gör ju inte... Förut har jag alltid varit så här, nej jag ska inte. Och så har jag typ tryckt bort det. Aa. Nu är det att om jag känner att jag vill gråta, då försöker jag inte sluta. Då bara gör. Då kör du bara. Mm. Och det är bara för att jag har inte gjort det själv. Så, jag har ju pratat med typ så mamma eller pappa och så börjar jag gråta. Typ. Men vadå, det är väl inget fel att göra det själv heller? Ja, det kommer inte då. Nej. Jag är så avrubbad, vet du. Avtrubbad. Ja, avtrubbad. Hur får man bort allt man känner för en tjej som inte är värde? Och hur kan jag tänka mer logiskt? Hon har varit otrogen. Nej, men det är uppdelat i två punkter. Så att den första är bli av med känslor. Så samma här som tidigare. Acceptera situationen för vad den är. Och acceptera hur det får dig att känna. Det är det effektivaste sättet för att kunna gå vidare. Och sen hur man kan tänka mer logiskt. Alla händelser och event är objektiva. Hur du väljer att reagera på saker och ting är vad som kommer forma resultatet av händelsen. Sen har vi en som skrev in till oss och skickade ett DM till oss. Och skrev så här. Hej, jag har precis gått ur ett 4,5 års förhållande på grund av att vardagen inte gick ihop. Då jag fick göra allt med hushållet och hundarna och vi bodde på en gård. Så det finns ju alltid saker att göra. Men han såg mer mig som en husmor, kände sig som. Han visade ingen uppskattning. Nu då när det har gått några månader, hur ska man tänka? Jag gillar ju honom, men samtidigt har jag börjat försöka träffa nytt folk och inte tänka på det då vi båda är vänner med varandra och har en gemensam vänskapskrets och det funkar bra när vi är i gäng och vi bråkar inte. Vad ska man göra för att gå vidare och inse att han aldrig kommer att ändra sig, eller ska man ge honom en ny chans? Alltså bara personlig åsikt först, så verkar ju han också vara trash om hon känner sig som en maid. Ja, alltså det har jag aldrig hört något värre. Nej. Jag ska se vad psykologen säger då. Om vardagen inte fungerar och din partner får dig att känna dig uppskattad, gå vidare. Det finns fler fiskar i sjön. Gulligt. Om man befinner sig i ett förhållande som man inte trivs i, har man två val. Ta reda på varför du inte trivs och diskutera detta med din partner och försök lösa problemet tillsammans. Eller var modig och våga göra slut. Har ni det bra när ni har det som bäst? Eller känner du samma känslor då? Det här har jag skrivit till. För jag ska börja läsa en bok nu. Och i den boken stod det. Man ska tänka, jag älskar dig, därför behöver jag dig. Istället för, jag behöver dig, därför älskar jag dig. Ja, men det är så sant. Mm. Det där har jag alltid haft svårt med. Att jag är så här. Du är kär i kärleken. Mm. Jag har haft det, och inte bara nu, utan så här, hela mitt liv har jag alltid varit så här. Att jag har tänkt det här, jag behöver dig, därför älskar jag dig. Istället för att jag älskar dig, därför behöver jag dig. Exakt. Mm. Men så fort man börjar trivas i sitt eget sällskap, då kan man ju mer vara ihop med någon för att man gillar den personen. Mm. Och inte för att man känner behov av att vara med någon. Exakt. Vad är typiskt för personer som söker kickar? Och vad beror detta på? Om man trycker bort sina känslor av olika anledningar, exempelvis trauma från barndom eller vuxen ålder, istället för att bemöta och acceptera dem, så kan det resultera i att man till slut distanserat sig så mycket från känslorna att det kan vara svårt att känna av eller nå dem igen. Detta kan leda till att man söker adrenalinkickar, såsom alkohol och droger, då man kommer i direkt kontakt med en väldigt intensiv känsla, som i sin tur, inom parentes tillfälligt, kan fylla igen det tomrum man upplevde innan. Gud vad intressant. Mm. Man lär sig så mycket. Jag lyssnar inte nu. Nej. Jag är så... Hatar det. Jag är så distanserad. Jag är så här. Då får du lyssna på poddavsnittet. Ja, men jag ska klippa det här så att jag kommer lyssna då. 100 gånger. Jag lovar. Vad är värst? Testa en drog och få en traumatisk upplevelse? Eller testa och inse att man älskar den? Då är svaret. I det långa loppet är det förmodligen värre att testa och inse att man älskar drogen, då människan är lätt för att bli beroende av saker som känslor, upplevelser, ämnen, individer och så vidare. Så gör inte det. Nej. Nej. Är det sunt att känna sig hämndlysten, och varför känner man så? Hämnd är alltid ett val mellan hämndlystnad och förmågan att förlåta. En känsla av bitterhet, ilska, hat och orättvisa kan väcka en önskan av att hämnas. Hämnd är långt ifrån alltid nödvändigt, så du kan förlåta någon som skadat dig.
inte för den personens skull utan för din egen skull. Det finns både hälsosam och ohälsosam hemlyssnad. Och den första kan ge sig intryck av att man bara vill stå upp för sig själv. Medan den ohälsosamma uttrycks i form av att man vill fullständigt förgöra någon och att man kan inte kontrollera sig själv. Nästa fråga var, vad är det bästa sättet att jobba mentalt på dig själv efter ett breakup? Det här är ju till mig. Ja. Okej. Då har du skickat in den. Ja, förutom det vi har gått igenom tidigare med att acceptera sina känslor och tankar, lägg tid på att lära känna dig själv. Vem är du? Vad gör dig lycklig? Vad gör dig upprörd? Vad gillar du att göra? Vad gillar du hos dig själv? Och vad kan du förbättra hos dig själv? Spendera tid med dig själv ensam. Gör saker som du gillar att göra fast bara med dig själv. Och framförallt, gör saker för dig själv. Du är den absolut viktigaste personen i ditt liv. Och din kropp och ditt sinne förtjänar att bli behandlad på det bästa sättet av dig själv. Det här tycker jag verkligen att du ska ta till dig. Älskar mig själv. Ja. Det är det här jag jobbar på just nu faktiskt. Med min psykolog. Och göra det mysigt när du bara är hemma själv. Mm. Och inte ligga i sängen och må skit. Som alltså garbage rat. Ja, men så här papaya frisyr och jag har inte ätit något. Så gör jag. Harrys gamla cheeseburger. Alltså fy fan. Ja, så gör jag. Ja. ATM liksom. Och du är ju väldigt bra på att laga mat och göra det mysigt när du är med någon. Mm. Jag tror att grejen är, men jag har mina rutiner nu. Jag går ju och drejar varje måndag eller tisdag. Mm. Och det har jag inte, alltså igår drejade jag själv. För mamma hade ryggskott. Jag såg att du hade likat kanske 30 drejklipp från vår kul kombo TikTok. Men jag ville, vad fan är det? Jag var ju klar med mina. Och då behövde jag göra något nytt. Så på vägen dit, jag tog promenad dit varje gång. Och det tar en halvtimme att gå. Så då googlade jag vad jag skulle göra. Så jag har faktiskt gjort en så här, som man lägger sina ringar på, en liten hand. Så ja, den såg jag på TikTok-videon du hade likat. Finns det på riktigt långa, lyckliga äktenskap? Du tror inte på det här. Ja. Svaret är ja, absolut. Kärlek och förhållanden byggs på tillit. Både i din partner och ert förhållande. Men först och främst i dig själv. Du måste klara av att lita på att du kan bära dig själv helt på egen hand. Både psykiskt och fysiskt. Annars kommer du leta efter någon som kan bära den del av dig som du själv inte klarar av. Vilket ofta resulterar i ett ohållbart förhållande. Det här är ju varför du känner att det inte finns. Ja. Ja. Jag kan inte bära mig själv. Det här är som en therapy session för mig. Att visa den. Jag är den som ger värst tips. Jag vet. Sen fick vi också en fråga som vi inte har skickat in. Men tycker psykologer att de är lite bättre än oss vanliga människor? Ja, vi tror det. Jag hoppas att de är det. Ja, för jag vill inte gå till någon så här dålig som inte tycker att den är bra. Nej. Nej, men de har ju dealat med sig själva så mycket. Grovt. Ja. Fast de är också psyko, tror jag. Mm. Ja, men jag tror att man är lite galen om man är psykolog. Ja, 100%. Thanks guys för att ni skickade in. Jättebra. Vi hoppas på fler såna här, att fler såna här grejer kommer. Ja, man kan skicka in random bara så kan vi svara på det. Vi har också hittat lite rolig fakta, lite rolig psykologifakta på TikTok. Bästa källan. Så det här är, ni behöver inte lita på det här, men de känns väldigt rimliga. Vi har ju testat de flesta och det funkar. Så här, om ni inte tycker att, om inte ni vill lyssna på det här, så här, hej då, stäng av. Alltså fuck you. Men så här, vi har inte kollat någon källa. Men vi lovar att det här är sant. Ja, alltså så här, vi i källan. Okej. Okay. Ja. Så. När en grupp av personer skrattar tenderar man att kolla på den som man gillar mest. Så håll utkik så får du se vem som gillar vem beroende på vem den kollar på. Eller till och med vem som gillar dig. Så intressant. Mm. Det här ska jag börja kolla på. Ja, jag har, alltså när jag såg det var jag så här, det här måste jag titta på. Jag har ingen split vision så jag kollar inte på sånt. Vi kan göra det här i Köpenhamn, för där har ju vi en massa kompisar. Då får vi se vem Harris gillar mest av dig och mig. Ja, så här, okay. Nej, men vi ska ändå hänga med ett gäng. Ja. Och då kan vi kolla vem alla kollar på. Ja, jättebra. Att vara nervös och exalterad utgör samma känsla i kroppen. Så om du är nervös inför en presentation så kan du lura dig själv att du är exalterad istället. Så blir du inte lika nervös. Det ska jag tänka på. Nu håller inte jag så mycket presentationer, men man har ju möten och sånt ändå. Alltså jag håller så mycket presentationer. Jag gör det. Ja. Så tricket är då att få någon att bidra till din idé, eller tro att den bidrar till din idé, för att ha större chans att personen accepterar idén. Om en kille är oskön mot dig,
Så se till att titta på hans hårfäste. För att det gör ju alla killar osäkra. Ja. Och då kommer han tro att någonting är fel med hans hår. Även om han inte har något fel, så titta. För att killars största osäkerhet är deras hårfäste. Speciellt när man blir äldre. Det är ju ett power move. Mm. Det är, alltså, vad kallas det? Vadå? När man gör sån härskarteknik. Här. Härskarteknik. Alltså, gånger deluxe. Mm. Ja. Om du vill att någon ska öppna upp sig för dig, så kan du fråga personen en fråga. Och om personen bara delvis svarar på frågan, så kan du vara tyst en stund. Och så släpper du inte ögonkontakt. Och det här kommer att pressa personen till att berätta mer. Mm, bra. Så gör jag ibland. Att jag liksom väntar lite. Och så när den har sagt någonting så är jag tyst bara så här. Och så fortsätter den ju. För att jag liksom känner att oj, nu sa jag för lite. Ja. Och det är inte bara, jag menar det här kan ju vara smart om man håller en intervju med någon. Eller liksom, det behöver inte bara vara toxic. Det kan vara ett bra sätt också. Så jag är ju psykologer. Vi har bara toxic. Toxic tips. Om du tar någon på axeln eller på knät, så skapar det ett starkare emotionellt band. Så det kan du göra... Om man är intresserad av någon. Precis, så att om du känner någon, du ska inte göra det på någon random, obviously. Men om du känner någon så kan du göra det. Och då kommer den känna att du gillar den mer. Mm. Om du är nervös så är ett tips att tugga tuggummi. För kroppen antar att du inte är i fara om man äter någonting. Mm. I och med att man inte har tid att äta om man skulle vara i fara. Alltså när du tuggar så känner kroppen att du inte är i fight or flight. Exakt. Mode. Det är lite av våra såna här TikTok-tips. Men okej, vi har ju pratat ganska mycket om hur jag mår nu. Vilket är P. Mm. I can't stress this enough. Men hur mår du? Alltså för du har sagt till mig, så här, jag är stressad. Du har börjat tappa minnet. Du typ har inte tid att umgås med din kille. För att du jobbar så mycket. Alltså, hur mår du egentligen, Sara? Ja, men jag mår ju också P. Nej, men jag har liksom inget speciellt problem, så som du har. Allting i mitt liv är ganska bra. Men jag är så stressad. Det är mycket på jobbet. Men sen har vi ju podden som ändå tar upp en del tid. Jag har bokat så många resor, vilket låter som alltså, livets lyxproblem. Men det blir stressigt när jag ska komma hem på natten, börja jobba på dagen, sen ska vi podda efter jobbet och sen ska jag packa min väska och åka någon annanstans. Så jag är bara så stressad och jag har pratat med lite vänner som säger att gå till en psykolog, prata om det här, och jag känner att jag har inte tid. Men psykolog tar ju 45 minuter. Ja, jag vet. Och det kommer hjälpa dig alltså grovt mycket. För så att om du tar de 45 minuterna och de pengarna, det kommer du liksom, om du investerar i dig själv nu, kommer du tacka dig själv om 10 år. Ja, såklart. Jag vet ju att det är bra. Det är bara att jag drar mig för det. Du kan ju testa en gång. Och om du känner att det inte är din grej och om det är för jobbigt, då går du bara inte tillbaka. Och så är du ärlig med psykologen och säger så här, ja, det här är jättejobbigt för mig. Jag tycker det är läskigt. Jag gillar inte alls att öppna mig. Och så ja, kommer du tillbaka. Jag tror mer att det handlar om att om jag kommer gå så vill jag ändå göra det fullt ut. Jag är väldigt så all in och nothing. Ja, men jag tänker att precis, och det tycker jag är jättebra. Men det har ju lett nu till att du inte gör någonting alls. Ja, för jag känner att jag inte kan alltså 100% committa till det. Mm. Och därför känner jag så här, nej. Men jag tror att om du fortsätter att inte gå och fortsätter med det du gör nu, då kommer du att hamna där i kris. Alltså när det verkligen är det sista. Och jag tror att om du committar till det, vilket är 45 minuter i veckan, då kommer allt annat lösa sig. Alltså du kommer verkligen bli fri från den här stressen. Det tror jag verkligen, till 100%. Det tror jag också, men för mig känns inte... Att gå till en psykolog känns inte som 45 minuter. Utan då kommer jag ha ångest typ hela dagen. Vad ska jag prata om? Vad ska jag säga? Du, vi läste ju precis den här från psykologen. Att man behöver inte förbereda någonting. Men jag är en person som gör så. Och sen så kommer det vara jobbigt efter. Jag kommer inte vilja så här, ja, men möta upp vänner på en bar efter. Utan då kommer jag må skit och vara hemma själv så här. Varför varför tror du det? För att jag är så som person. Mm. Men har du någonsin gått till en psykolog i hela ditt liv? Nej. Nej. Så hur vet du hur du ska reagera då? Nej, det vet jag inte såklart. Men vad jag tror. Om jag rannsakar mig själv. Mm. Jag gillar ju bara själv. Om någonting jobbigt har hänt. Mm. Eller så här. Jag gillar inte liksom att så här,
Nej. Släppa saker på en sekund och bara, men nu har vi kul. Mm. Utan jag är ju väldigt så här... inne i känslan. Ja, men exakt. Ja. Jag förstår. Men kan du fundera på om du kan gå en gång i månaden nu till att börja med? Kan det vara en idé? Ja, kanske. Att du möts lite så här och bara gå en gång och så säger du att du är så stressad att du inte har tid. Och så går du en gång i månaden. Det känns ändå så här okej. Och så behöver inte du säga till någon att du går dit. Det är det jag tänkte säga det. Du behöver inte berätta för någon. Ja, men det tycker jag typ inte... Jag kommer berätta för alla. Jag är psykolog. Nej, men jag menar, om du nu känner att det blir mycket press så kan du fundera på att kanske hålla det för dig själv i början. Och sen när du har varit där och du känner men nu kan jag berätta, då kan du berätta att du har varit där. När du känner det då, men inte att så här, folk kommer bara, men hur gick det när du var där nu för en timme sedan? Och du känner så här, oh shit. Mm-hmm, det kanske kan vara en idé. Ja, men jag kanske inte behöver säga, för jag kommer typ vilja ringa dig och så här. Ja, alltså jag älskar ju ringa när jag har varit hos min psykolog. För att jag, det som hjälper mig att bearbeta är ju att återberätta. För att då lär man sig mer. Nej, jag kommer nog vilja ringa innan och inte efter. Ja, jag är tvärtom. Innan är jag så här väldigt tyst och så här. Ja, inne i dig själv. Ja, men för mig, det jag kan säga som är det... inom situationstegen värsta är väl att man inte vet när man går dit. Men när du har varit där första gången, då försvinner de känslorna av att du är nervös och så här, gud vad ska jag säga? Utan då går du bara dit helt tom. Jag funderar på att börja meditera. Ja, men jag har det på min lista. Men att meditera innebär ju att man får inte tänka på någonting alls. Nej. Och alltså min hjärna går i så här, drrr. Ibland när jag tar massage så får jag lite panik för att jag tänker på så mycket saker. Mm. Och att jag inte njuter av massagen. Och då brukar jag så här, okej, men jag tänker inte på något. Och då somnar jag. Vet du en sak? Vadå? För första gången i mitt liv har jag hittat någonting som gör att jag inte tänker. Va? Hur gör du? Jag drejar. Alltså jag, på riktigt, jag har aldrig känt det förut. För våra ADHD-hjärnor, alltså det spinner på konstant. Och alltså jag typ, när jag sitter där och gör mina grejer, jag har inte musik. Jag har ingenting, jag sitter bara där och gör det här. Och jag tänker bara på det jag gör. Jag har aldrig varit med om att jag bara tänker på det jag gör. Till och med när jag jobbar tänker jag på andra grejer. Liksom. Men det gjorde jag när jag målade. Kommer du ihåg när jag hade en period? Alltså jag bara satt besatt det. Och jag tror att, alltså jag gör det en gång i veckan. Och alltså det hjälper mig. När jag går därifrån är jag typ så här, men gud, vad var det där problemet som var jobbigt? Nej. För att man blir så himla så här återställd i hjärnan. Mm. Så att om du vill kan du ju följa med dit. Men vi kan inte prata där. Alltså det är inte ett ställe där man sitter och... Nej. Där, vad gjorde du igår? Alltså jag och mamma hänger ju inte där. Man är tyst. Vad bra det kommer gå för mig. Nej, men det är så skönt. Alltså sist jag var där var jag helt tyst här. Men så är jag när jag målar. Jag kanske ska gå hem och måla idag. Ja, och inte bara så. Utan att du på riktigt tar så här, måndag eller tisdag. Du har ingen val. Du ska ta en timme där. Jag älskar ju att läsa böcker också. För det känner jag... Lyssnar jag på poddar där folk pratar om liksom, samhället, riktiga problem och saker som händer. Då känner jag fortfarande att det är stress för att det på något sätt är kopplat till mitt liv. Men om jag lyssnar på en ljudbok eller läser en bok som är skönlitterär. Då känner jag att det är en låtsasvärd. Och då känns det okej. Det gäller också bara att inte liksom fastna i TikTok. Och fastna i att liksom kolla på Instagram. Att man verkligen gör de här grejerna. Och jag tror men gud, jag har inte ens tid att kolla på Instagram. Ja, nej. Men... jag attacklägger upp de bilderna jag själv ska lägga upp på min Instagram och sen går ut. Ja, men jag menade mer att så här, för andra kanske det är så att man fastnar i det istället för att kanske sätta sig och måla. Men just det här med typ drejning, det kostar 150 kronor. Det är så billigt. Det ligger vid, om ni vill ha tips på var det här ligger, säg till mig. Man går dit en timme, en gång i veckan. De har bara på måndag och tisdagar. Du måste dit för du kan inte lämna dina drejsaker. Nej. Då förstörs de ju. Men hur många gånger är det för att göra en sak? Tre. Ja. Mm. Och du gör olika steg per gång. Så det är så här, du kan liksom, du hinner inte göra. Så det är ett steg. Så nu fick jag hem mina saker igår. Och så de är så fina. Kan du skicka bild? Eller du la upp en bild? Men då var de inte färdiga. Jag kan lägga upp en bild här på hur mina drejgrejer blev. Alltså de är så fina. Jag kan facetime med dig ikväll. Ja. Du kommer bara, alltså ursäkta. Men jag kan läsa upp en grej. Jag har en lista på... När jag då bestämde mig för att göra slut... alla vet redan vem han är. Johan. Alltså, folk kommer fram och bara... Hur är det med Johan? Alltså som inte jag känner. Jag är så här, ja. Men båda dina häx heter ju Johan. Ja. Så. Då skrev jag i alla fall en lista på... Jag skrev Malin 2022. Så här, vad jag ska göra för att må bättre.
För det första, och jag har bockat av så här, 3, men jag har misslyckats med den. Ja. Okej, så det första är gymkort. Jag har ju förstört mitt knä för ett år sedan, så jag har inte kunnat gymma. Men nu så skiter jag det. Alltså jag kan inte liksom mer. Så men du kan väl göra Harris... saker som inte påverkar knät? Exakt. Du, jag och Harry ska ju börja den 1 november. Ja. Vi kommer gå på så här yogapass och sånt. Ja, alltså jättegärna. Den kan jag bocka av snart. Gå mer varje dag, den kan jag bocka av. För att det har jag börjat göra nu. Mm. Och vi ska ju börja då och jag. Ja. Nu när Harrys inte ens är med oss längre. För att hon kommer vara en månad själv. Varför med sin bootcamp. Jaha, månad. Men det är ju på morgonen. Ja, men hon kommer ju lägga sig. Aha, alltså, det så. Harrys, Harrys la sig 21 tror jag igår. Ja. Alltså, hon kommer göra det varje dag. Ja. Det gjorde ju mitt ex. Han gick ju på den här. Och han la sig 21 varje dag. För att han skulle upp alltså så här 5. Ja. Så det kan vi göra. Sen har jag skrivit meditera. Mm. Alltså jag vill verkligen börja göra det. Mm. Men det här... Du kan ju ha den här appen, Headspace. Jag har den, men jag har ju så mycket ADHD så jag kan inte... Jag har också den, men jag kolla har kollat. Alltså, jag har alltså goda problem. Alltså, jag måste verkligen... Någon som tvingar mig. Ja. Sen rehab knä. Jag går ju hos en kiropraktor och massa grejer för mitt knä. Så gammal. Jag vet. Och så här, gör de övningarna. Det har inte jag varit bra på. Och imorgon ska jag dit. Och hon bara, hur har det gått med dina övningar? Och jag kommer bara, jag har inte gjort dem. Alltså, jag hade ljugit. Jag får göra det. Ja. Inte ladda ner dejtingappar. Den hade jag kryssat i. För att jag klarade mig så länge. Tills jag fick ett återfall då i förrgår eller vad det var. Kan man blocka? Jag kan sätta så här barnlås. Jag vet. Jag får göra det. Och sen så våga vara ledsen har jag skrivit. Mm. Och den har jag kryssat i för det har jag verkligen varit. Och jag kommer fortsätta vara det. Och sen har jag skrivit sluta äta sött och skräpmat på vardagar. För att jag märker verkligen att jag mår så dåligt när jag inte lagar min mat. Och inte så här gör mina rutiner och äter det jag älskar. Mina sallader och liksom bara så här, igår åt jag så här, 2 godisremmar till middag. Alltså jag förstår du, jag mår ganska dåligt. Ja men ja, det är inte, jag, det, är inte liksom. Det är inte hur jag är. Alltså jag måste verkligen ta tag i det här. Så jag funderar på att ladda ner så ta bort Uber Eats och alla de här. Ladda ner Uber Eats. Jag funderar på att ta bort alla de här. Ja men gör det. För att säga jag vill ju att du ska starta mat TikTok. Om det vill jag verkligen göra. Ja, kan du skriva det på listan? Okej. Okay, jag kommer vara din manager. Jag är inte bra på att laga mat själv, så jag måste så här tvinga dig. Du vet, som en förälder som vill leva genom sitt barn. Ja, exakt. Och sen har jag skrivit 2 nyktra helger per månad. Mm, det här vill jag jättegärna också. Jag vill så gärna göra det här. Och där vill jag meditera. Och jag vill inte vara själv här. Alltså, det handlar inte om det. Det handlar om att göra saker med mina vänner som inte inkluderar alkohol och festa. Vi kan ha bruncher och alltså, sådana allt grejer. Sånt kul. Ja. Promenader, bruncher, meditera. Alltså så här, vad som helst. Ja. Jag vill verkligen göra det här. Mm. Alltså jag måste dåligt. Sen har jag skrivit vara själv mer, vara mer själv. Ja. Det har jag varit. Jag har till och med skrivit ett datum när jag var själv. Då har man problem. Men det är bra, det är bra. Jag var ju det i söndags. Det var den 2 oktober. Skriver ni ner det här på listan? Ja. Och sen har jag skrivit rensa lådor hemma i köket. Mm. Alltså ja, det är så inte min stil att ha de här lådorna, men det är så kaos där. Alltså, jag har sett det. Ja. David rensade hemma hos oss faktiskt. Jag behöver hjälp dock. Alltså, det här får jag göra med någon som ett kul projekt. Jag kan inte. Ja, men inte mig. Alltså, nej, men Harry är bättre tror jag. Ja. Mamma typ. Ja. Ja. Fixa min garderob hemma, det gör jag. Alltså, såhär, först fixar jag den så allting är så fint och är färg och allting. Och sen fallerar det inom loppet av kanske såhär, ett halvår. Ja. Och sen gör jag det, så jag gör det här någon gång. Ja, men det känns faktiskt bra. Min är alltså knas. Ja, men sen blir det bra igen. Och så det gör väl alla. Men min kan inte ens bli bra. Det här är normalt, tror jag. Ja. Sen har jag skrivit äppelcidervinäger. Att dricka det... Har Harry slurat det? Ja, vadå? Hon har försökt lura mig också. Är det dåligt? Nej, men hon har bara försökt få mig att dricka det här varje dag. Okej, Harry säger att äppelcidervinäger är så bra för magen om man har problem med IBS så liksom alla sådana grejer. Och så här, snygga tjejer har IBS, lika med jag har IBS. Och jag inte det. Det är ful. Ja, till mig sa hon, för att jag har, senaste året har jag varit sjuk så mycket. Och jag tror att det är för att jag har rest så mycket. Mm. Men då sa hon att jag måste äta, eller dricka äppelcidervinäger varje dag. Jag tror att det hjälper mot väldigt mycket. Magen. Ja, sen blev hon sjuk. Bra för henne då. Hon bara, jag har aldrig missat 2 dagar. Hon bara, jag är aldrig sjuk, jag dricker det här varje dag. Man kan ju inte gå emot virus och bakterier. Men jag tror att man kan ha ett lite mer skydd.
Får man se. Jag kommer börja dricka det här varje morgon. Jag köpte den här för en vecka sedan, har inte druckit för att jag mått P. Så här, det smakar inte så gott. Så det. Eller jag tycker typ att det är så här, lite okej. Men du kommer nog inte göra det. Nej, jag tror jag kommer säga. Men jag ska börja dricka det här. Man tar 3 stycken teskedar i vatten varje morgon på tom mage. Och du kan köpa det på typ Ica. Ja. Alla vet vad äppelcider och vinäger. Jag visste inte hur mycket man ska ta och sånt. Ah, okay. Så här, det kanske, om man vill börja göra det här så kan vi göra det. Tips till alla så här, sexa tjejer och killar. Så det är min lista på så här, hur jag ska bli fulländad 2022. Ah. Vad bra det går att jag har hunnit alla de här. Men jag... Ja. Jag tror att... Jag måste skriva en till sak. Vara mer på kontoret. Mm. Man mår ju skit... När man ska till kontoret. Ja, man mår men så fort man är där är man så här, wow. Jätteproduktiv. Ja, och man känner typ, om någon ringer en spontant. Ja. Vad vill du ses? Då är man så här, ja. Absolut kul. Inte men när man ligger hemma. Soffan, alltså, som, när man ligger hemma som garbage rat. Ja. Då ligger man där och bara, jag hatar mitt liv. Man har som papaya frisyr. Ja, men jag älskar att göra listor. Och jag har ju också gjort en liten vinterlista hur man överlever vintern. Alltså tack, jag behöver verkligen det. Så då blir du så, alltså jag har aldrig sett någon så glad. Ah! Jag är så taggad. Ah. Okej. Och jag brukar göra det här. Jag har ju Notion-appen. Vi kan lägga in hur den ser ut här. Och det är verkligen tips till alla som har OCD och eller ADHD eller vad som helst. Så älskar du göra listor på saker. Jag tror att jag använder det här jobbet. Gör du? Men det gör jag. Jag började... Travel plans, task list. Hallå, jag började använda den här, no joke, en vecka sedan. För Ben har installerat den här. Så jag har så här VIP-konto nu. Jag älskar den här. Och du kan lägga in typ... Du kan ha en lista för filmer du vill se. Men jag har det i mina anteckningar bara, som är normal. Nej, för det är... Då hittar inte jag. Du söker ju bara på så här. Ja, jag vet. Men det är mycket bättre av så här. Du kan till och med skriva dagbok. Om man vill. Då gör du det. Ja, typ. Ja, jag känner. Okej. Så... Mitt första tips är att skaffa en morgonrutin. Och jag är ju verkligen inte så här that girl som går upp 6 på morgonen och gör yoga och allt vad det är. Men förra vintern så var det här det mysigaste i mitt liv. Jag såg typ fram emot mina morgnar. Och det är att jag går upp och så tar jag täcket till soffan. Och så sätter jag på tvn brasa, du vet på YouTube. Mm-hmm. Så det är en så här brasa som låter lite så här. Sen sätter jag på spa-musik. Man kan söka på Spotify på lista. För det får inte vara ett jobbigt ljud. Det ska bara vara så här... Sån. Och så dricker jag matcha latte eller te eller någonting. Tänder ljus. Och så ser jag till att jag har gått upp typ en halvtimme för tidigt. Så att jag kan sitta i en halvtimme bara och dricka mitt te till det här. Och sen är jag så pigg och mår så bra. Och startar min dag så... För pigg så här... Ja, nej men det är så mysigt. Jag rekommenderar verkligen att ha en sån. För annars, typ nu, alltså jag vaknar upp så här en minut innan mitt möte, tar min dator och bara, mår skit. Jag vaknar så här, 10 i innan jag ska upp, typ stoppar in linserna och sen börjar jobba skitäcklig för mig. Ja, hatar. Amen. Min punkt nummer 2 är att baka. Och det är, jag har aldrig varit en bakperson heller, men jag har bakat ganska mycket på senaste tiden. Och det är så mysigt, det är så gott och det är typ enkelt. Igår bakade jag bröd för att det enda som vi inte hade, vi skulle äta soppa, var bröd. Och så skulle vi gå till butiken. Och då var jag så här, nej, jag bakar. Och jag känner mig som en så här husmor. Så det är verkligen tips, mysigt och gott. Sen har jag nummer 3, någonting som man borde göra lite oftare. Du kanske inte tycker att det är så kul, men jag tycker det är så mysigt. Och det är att lägga pussel. Speciellt nu om vi ska ha nyktra helger. Kommer du ihåg när jag fick det där pusslet? Alltså jag fick ett pussel av ett gammalt ex. Och det var så här moln över hela pusslet. Nej men det var typ blå i en nyans. Alltså... Man är så här, det här är inte något som är kul. Nej. Man vill ha något... Men jag köper ju de här galna pusslerna som har massa olika människor och du vet. Men du säger ju bara grejer man gör när man är i typ ett förhållande. Allt det här är ju alltså döden om man är själv. Nej, men... Lägga pussel helt ensam. Nej, jag skulle ju precis säga med vänner. Typ nu när vi ska ha våra nyktra helger. Jag tänkte för sig säga att man kan dricka ett glas rött och lägga pussel. Nej. Men man kan också dricka te eller valfri dryck. Man kanske har bakat lite, äter sin sån här. Mm. Och så lägger man pussel eller typ har spelkväll. Det godkänner jag. Ja. Ja, nu när du fick vara med. Ja, då vill jag säga. Sen, den här går lite hand i hand. Men att bjuda över sina vänner på middagar mer. Alltså det är så kul. Ja,
man är så dålig på det. Man ses alltid ute eller på restaurang och det är lite stressigt. Jag gör det ganska mycket. Inte längre. Nej, för att jag är emo. Ja, eller varför? Det är typ som du har flyttat, tror jag. Eller jag vet Nej, inte. Nej, för jag har gjort ganska mycket i min nya. När har jag blivit bjuden på middag hem till dig? Jättemånga gånger. Pesto pasta har jag gjort till dig. Det gör mig att jag har gjort till dig och Harris med pasta med sån här soltorkad tomat. Du är så ledsen. Nej, men jag menar mer att man liksom har grovt, en alltså, ändå ganska satsig men liksom vi gjorde egen spaghetti. Ja, men det var ett år sedan. Det här är tre saker nu. För ett år sedan. Bra, inte då. Ja, men oavsett att man bara har en... Det behöver inte vara en spårad, det behöver bara en mysig kväll. Mm. Det kan vara typ en tisdag. Jag håller helt med. Och man måste inte gå ut efter eller göra någonting. Man är bara hemma och har det mysigt. Och det borde man göra typ en gång i veckan. Vi gör det. Ja, vi bokar nu. Vi bokar det på dem där vi inte får... Dricka. Men så här, vi dricker inte då. Alltså alls. Nej, nej. För att om vi börjar dricka så här ett glas, då kommer två glas, vi då kommer vi väl gå ut. Alla bara, sök hjälp. Nej, men så här, vi gör ju det jag försöker här. Ja. Sen min nästa punkt är att se till att hålla det mysigt hemma. Tänd ljus, ha blommor. Jag tycker inte det är kul att göra det på sommaren. För jag är inte hemma i min lägenhet då. Men på vintern, för att ändå känna att det är mysigt att stanna hemma. Att göra sådana saker. Försök hålla det liksom rent och inte stökigt. Och ett tips om man är, som vi är, ADHD. När det städar, ta ett rum i taget. Så har jag börjat göra nu. Och lyssna på podcast. Jag sätter på musik typ eller podd. Våran. Exakt. Och sen så tänker jag så här, okej, det är mycket grejer överallt. Då börjar vi med badrummet. Mm. Gör inte, du får inte göra något annat, bara badrummet. Fixa allting, lalla, även om du kan ta någonting på vägen, nej. Badrummet, sen går du till badrummet och så gör du hallen. Du får bara göra hallen och så gör du som att du är en Sims. Bara jag är ju sämst på städa. Ja, men det här har börjat funka för mig. Jag började med det här. Du är bra på det tycker jag. Alltså jag är ju det, men det är ju ändå jobbigt för att jag är så mycket i min hjärna. Ja. Och sen går jag, förstår ni, så att ett rum i taget funkar så bra, lyssna podd. Ja. Och ni får inte ha mobilen, alltså lägg bort den liksom. Ett trick är ju också att bjuda hem folk ofta för att hålla det städat. Ja, det är typ min enda motivation till att städa. Ja, samma. För jag, alltså, om jag ser att det är kaos, då kollar jag på det så här. Sen går jag vidare i livet. Alltså det rör mig inte i ryggen. Dansa vidare i livet. Är det en emo-låt? Lite? Ja, det visste det. Men han från hovet är ju cancelled nu. Ja, vi ångrar att han var sexig. Ja, alltså så här, förlåt. Utseendemässigt är han, men alltså personlighet... Ja, i alla fall. Min nästa punkt är att, som du nämnde innan, att rensa, men också att uppgradera garderoben. Mm. Finns det något bättre än höst- och vinterkläder? Mm. Älskar. Inte bästa tipset att ge nu när ingen har pengar, när det är alltså kris. Man kan rensa ut och så kan ens kompisar få komma och välja. Om man har samma storlek. Eller skänka bort till Myrorna eller Stadsmissionen. Eller så går ni till det här arkivet och lämnar in där. Och de får så fina saker. Alltså, pappas fru gjorde det här och fick 5 000. Oh my god. Jag visste inte att man fick för att hon lämnade in för typ 8. Jag tror man, de tar någon procent. Det förstår man ju så här, självklart. Och så lämnar man in det. Och så kan man antingen ha pengarna kvar där. Och att du får köpa kläder där för de pengarna som du har innestående. Eller så får du pengarna. Men alltså att gå in där är ju som att gå in i en vanlig butik typ. Ja. De har fina saker. Mm. Sen har jag se till att få dagsljus. Mm. Speciellt om man jobbar hemifrån. Mm. På vintern har vi alltså inga timmar med dagsljus. Nej. Så att gå ut och ta en promenad på morgonen eller typ knappt morgonen, lunchen. Ja, jag gjorde det förra veckan. Jag gick till Fridhemsplan på lunchen för jag gick så här, my mental health walk. Ja, det är så bra. Ja. Man kan också ha en sån här ljusterapilampa. Ja, min pappa har en sån. Jag ska typ be om den. Och bara så här, nu är det i hiten här. När jag hade sån här kort på centralbadet satt jag i det rummet här. Ja, perfekt. Och om ni shoppar, shoppa second hand. Mm. En annan mysig sak är ju att gå på bio och ha... Eller, antingen gå på bio eller ha movie night. Att man gör det som en bio och verkligen gör det så här mysigt med snacks och jättesatsigt. Hemma med sina vänner eller sin kille. Ska vi gå på bio nästa helg? Ja. Eller nu, nej, då ska vi festa. Nej, inte nästa. Men nästa ska vi inte festa. Det är nästa vi ska festa. Den här veckan är vi i Köpenhamn. Jag tror att jag ska på Olivias födelsedagsfest. Jag kan kolla det här. Nej, det är vår nykterna. Men du kanske inte dricker där. Då får man se. Kolla här. Jag tänker, de här två veckorna har vi ju. De sa vi att vi ska nyktra. Ja, jag tror att det är där hennes fest är. Naja, vi får kolla det. Då får man se. Mm. Sen, jag älskar att läsa böcker. Alltså jag lyssnar på typ 2 ljudböcker i veckan som en galen person. Mm.
men faktiskt fysiskt läsa. Att lägga ifrån sig mobilen, tända ljus och bara läsa en bok. Det där, jag tänkte på det med din stress. Du kanske inte ska lyssna på två i veckan. Du kanske ska ha lite tyst. Jag tänkte på det. Oh, okay. Bara ingenting. Jag blir så manisk. Och just nu lyssnar jag på en... Jag lyssnade på Fjällbacka-serien och det är typ 10 böcker. För jag... Och nu kommer det en ny. Jag gick igår, bara promenad. Tyst? Helt tyst. Då känner jag så här, vad ska jag kolla Nej, på? Nej, men det är det. Sen, när du har gått i 10 minuter, då börjar du höra fåglar, du börjar se... Mm. Testa det en gång bara. Bara en gång. Okej, okej. Då får det vara. Jag har ett till tips om du inte har något. En timme mobilfritt varje kväll. Stäng av den. Ja. Helt. Ja, men David har ju inte... Jag kan ju ha skrivit till honom på morgonen. Han har inte sett det på hela dagen. För han kollar inte sin mobil. Jag måste ringa om jag ska få tag på honom. Men det är också så, så här, uppfriskande. Ja, refreshing. Och man missar ju faktiskt inte... Typ nu när jag var i London. Så det är ju utanför EU nu. Så att vi hade ju inget internet där. Nej, men så där. Först vi var så här... Fuck my life. För det är ju lite jobbigt när man vill googla och hitta vart man ska åka eller beställa Uber och sådär. Mm. Men vi kom fram till att det är så skönt när man sitter och typ käkar mat. Och bara vara i nuet och prata och inte hålla på med sin mobil och sådär. Mm. Jättebra. Men vi borde införa det att så här, man, när man, om man är ute och äter eller gör grejer, att man får ta sina bilder och sånt där till Instagram. Sen får man lägga ner. Man är så här influencer och sen lägger man bara ner. Ja. Men vi gjorde det någon gång. Vi var... Det här har jag sagt, nu lägger vi ner. Då sa vi alltså, ja. Det kommer jag inte ihåg. Ja, men vi ska fortsätta med det i alla fall. Okej, men vi bokar in nu middag en gång i veckan, tycker jag. Ja, vi får göra det efter det. Alltså jag är hungrig, ska vi äta middag? Ja, jag har alltså, ätit en bulle typ. Alltså jag har ätit så här inget idag. Ja. Skinny! Vad heter det? So you think I'm skinny? Det är hela TikToken. Mm. Så här toxic. Ja. Tack för den här veckan. Tack för att ni lyssnar på oss när vi är alltså de värsta och har alltså alla problem. Har ni tips på vad vi ska prata om, snälla skriv. Vi har inte slut på saker, men vi vill veta vad ni... vill försäkra. Vi vill veta vad ni vill höra. Exakt. Ja, så tack. Och slida in i Malins DM, får ni singel? Nej. Nej, okej, jag skojar. Hon har killstopp. Så här, om du känner att du är the one och kanske kan vänta ett år, så här, säg så här, hej, vi ses om ett år. Halvår. Det här är ganska bra raggningsreplik. Nej, men alltså, det har redan varit nu så här, hej, jag har killstopp, de bara. Oj, de tycker om det är sexigt. Ja, nej, och då har jag sagt så här, det är inte det här är seriöst. Jag skickar ju killar till dig som är min del. När då? Nej, men jag var så här, jag har pojkvän, men skriv till min kompis. Ja, nej, alltså det var någon random. Jag var så här, tack för det här barnet som jag fick i mitt hem. Ja, men du älskar ju barn. Nej, alltså inte. Alltså. Jag känner så här, nu ska jag vara emo. Hoppas ni är glada och inte som vi är. Du är också emo. Ja, men jag tycker vi överdriver. Jag känner ändå att jag vi har... inte emo skit här. Okej, jag känner att jag har ett väldigt roligt och glatt. Alltså jag är roligt, men alltså så här, nej. Oh no. Ja, och vi ska väl till Köpenhamn. Det är min favorit. Ja, men det blir bra. Okay, bye guys, love you.